Jag är väldigt, väldigt stolt över hur spelare uppträder ikväll. För jag tycker de spelar modig på två sätt. Modig att försöka spela den fotboll de spelar på en besvärlig plan. Och sen modig fysiskt sätt att vi tar kampen med Gefle som har med sitt spel skapat problem för de flesta topplag. Jag tycker in i andra halvlek vi spelar riktigt bra ibland och när Gefle öppnar sig lite mer vi har blivit backplan ett par mål till men sett över det här jag tycker det är en väldigt bra insats av killen och jag är väldigt, väldigt nöjd och stolt över dem.